Ursula Linda här. Idag är det en stor dag. Det är... Oj, regn. Okay. Det är lanseringsdag nummer 2. Det är alltså dags att öppna Social Brand Lab igen. Och nu är jag på väg in till stan och ska hålla webinar. Och jag är såklart sen! Så det där gick inte så bra. Tekniken strulade och jag såg inte mina anteckningar. Externa skärmen funkade inte, så att det blev liksom jättestruligt. Så vi sålde jättedåligt och det känns jättejobbigt just nu. Jävla skit, nu måste jag ladda om, för ikväll kör jag ett till webbinar. Spela en pepplåt för mig. Yes. The burden of being wonderful, Steel Panther. Mycket bra pepplåt. Och äta åt mig. Ja, det har jag nog eventuellt. Vad har du för någonting här? Jag har en mystery box. Det här är så inte sponsrat av Body Store, men Anna har ett problem. Anna har nu börjat tokshoppa på Body Store. Allting ska vara giftfritt, allting ska vara naturligt, allting ska vara, jag vet inte, ska typ äta bark eller någonting. Skyller på så, Fanny och Ila. Ja, det här är alltså Fanny Lindqvist fel. Men nu har hon alltså köpt en mystery box och då är man fan hardcore. Så nu ska vi se vad hon har fått. Är det här då du har köpt? Här är vad jag har köpt. Vad är det här då? Quinoa mjöl. Fiberhusk. Deodorant. Giftfri deo. Och kokosolja. Okej. Mystery box. kolla lyckan i det här facet liksom. Bam, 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 bam. Oh, jättegrönt. Oj. Här. Presentkort. Facial toner. Mm, det gillar vi. Det här är alg-omega-3. Alg-omega-3, det är alltså icke-animalisk omega-3. Ashwagandha. Det lät afrikanskt. Här är en råbar. Råbar, det är alltid bra. Kombucha. Oh, blä. Här är en slags superfood. Oh, mums. Oj, acai berry powder. Det där är jättebra att ha i smoothies. Ja. Här är någon typ av... Det såg ut som en kokos. Tandkrämsgrej. Tandkräm av kokos. Här. Multivitamin. Mums. Det var mycket det var i den. Gurkmeja. Alltså det var ju rätt mycket. Vad kostar de där? 249 kronor. 249 kronor får allt det här. Inte det är jävligt billigt. Det är värt 1000 kronor, men jag betalar 149. Vad känner du att du kommer använda nu då? Allt. Alltså gud. Allt! Det är klart. Allting ska användas. Mullbär med rå choklad. Det lät gott. Ge mig. Alltså jag har inte ätit frukost än. Vill du ha... Kan du göra en smoothie? Ja, men det kan man göra. Med acai. Men, vill man inte gästerna först? Jo. Jag vet inte hur jag blev gäst i det här, men... Mums. Nu blir det äkta Hörnfeldt-Westinskt valborgsfirande. Öl. Den traditionen har jag lagt till. Och eld där uppe. Ja, så ryker det såklart direkt på mig. Ja, det har jag sett från sen och bara öppnat. Hiya! I know that you know I saw it.
Då brinner min tumme lite grann. Ah, okej. Okay. Kolla, min grillpinne funkar utmärkt. Inte riktigt som det jag hade bara tänkt, men ändå. Det var sommar nästan. Jag satt på bron och drack kaffe i solen och typ brände mig. Och nu är det typ 1 grad och svinkallt. Nu ska jag i alla fall gå till Nolaskolan, gymnasieskola, och sitta på Flora Wiström som är i stan och ska föreläsa. Så då kanske det värmer upp mig. Det känns pirrigt och stort. Jag minns liksom de författarbesök jag gjorde när jag var... Eller inte som jag gjorde, utan som jag var på när jag var ett kid. Och nu ska jag göra det. Och där bortom är det jättemycket kids. För jag gick igenom dem, så jag vet. Jag gick igenom liksom horden av människor. Nu snart kommer de in. Gud, det ser ut som att du är i kyrka här. Det här var inte min skola, jag gick ju på den andra skolan. Så att jag får inte så mycket hemska flashbacks. Nej, från den här skolan. Men är det inte fint? Det är jättefint, det är jättefint. Du får inte skämma ut med här och filma. Du är ju en YouTuber. Just det, jag glömde. Alltså, nu är vi här på gallerian och vi ska göra ett litet prank, om det är hur du kallar det. Jag vet inte, jag är inte done with the kids, jag ska göra ett prank. Nej. Linda ville att jag ska gå in och signera mina böcker på Akademibokhandeln. Yes. Hon ska alltså vandalisera deras egendom. Nej, men alltså, det här är ju jättekul. Man går in och så signerar man och så sen så får liksom en random person. Ja, men det är fint, bok. Det är fint. Jag gillar bara inte känslan av att folk tycker att jag är för mer, att jag ska gå och bara... Nej, men vi ska inte berätta det för någon, det är därför vi smyger nu, innan. Ska vi bara leta reda på din bok, så ska vi ställa oss bakom ett hörn någonstans. Let's do it. En stor ungvuxenavdelning då här. Jag har ju sett den här bruset. Till en hemlig person. Jag behöver verkligen det. Så jag bara, det var kul. Okay. Alltså, anledningen till att jag blev så himla ängslig är för att så det här är ju, jag gjorde inget fel. Nej. Men när jag var 15 så snattade jag. Ja. Och så åkte jag fast. Mm. Och så fick jag åka polisbil hem till min pappa. Oj. Och det där sitter kvar med så mycket att jag så här, att någon kommer, att jag kommer höra sirenen. Du tog ju inte med den där ut. Nej, de sant. Ja. Jag tycker att det var lite spännande. De tittade ju på som att vi hade snott någonting. Ja, verkligen. Och jag bara, nej. Hejdå. Och, men vad är det värsta som kan hända? Ska de be dig att köpa din egen bok? Som för du att jag har stött dig. Nej, det är sant. Och det är bara såhär. Det var så jävligt fina flaggor. Alltså det är så fint också här i pannan. Det här är en finne. Nej, men du har fräknar. Bland finnar. Finnar fräknar.
tre snabba skrivtips. Ett, våga vara vild i ditt skrivande. Det är Monica Fagerholm som säger det, som är min texthandledare som är grym. Men det handlar om att helt enkelt inte börja redigera för tidigt, för då dödar man det som är på väg någonstans. Man liksom måste härda ut i sin text när den fortfarande spretar åt alla håll, för det gör den. Så att liksom man kan sitta på händerna, det blir lite svårt att skriva dem, men börja inte gå in och läsa och backa och göra om för tidigt. Ett annat tips tycker jag är att skriva hellre ofta och lite än sällan och mycket. För det gör att man håller igång skrivandet. Man håller det varmt liksom. För annars blir det som att man börjar på nytt varje gång liksom. Och då sätter du jättemycket press. Och sen så tycker jag också att en jättebra grej är att härma. Alltså fundera på vilka texter du tycker om. Böcker, låttexter, dikter, vad det nu kan vara. Och läs eller lyssna på dem. Och försök härma. Och sen utifrån det så kan du så här spåra iväg åt massa olika håll. Men ofta så kan man hitta någonting i det som gör att man kommer loss. För det är så himla lätt att man känner så här, var ska jag börja? Så det kan vara en bra igångsättare. Stealing is the ultimate form of flattery. Eller vad är det du säger? Ja, så kan det vara. Jag märker att det är en lite längre person som har kört den här bilen innan mig. Jag ligger typ i baksätet om det hade funnits något. Nu har jag lämnat Flora på stationen. Hon ska åka till Umeå där hon ska föreläsa imorgon. Och jag ska åka till Sundsvall. Där jag ska sova över hos Ranja. Och sen så ska vi åka till Västerås imorgon på begravning. Angelica Meisets begravning. Jag försöker inte tänka på hur jobbigt det kommer att bli, utan jag försöker att vara positiv och tänka på att det ska bli nice att träffa vänner. Liksom, för jag har många vänner som kommer att komma på det här. Så att det ska bli nice. Så jag väljer att fokusera på det istället. Nu kör vi. Blog, YouTube, Instagram. Oh, what is podcast. That? That's an interesting thingy. It's a juicer. Have you never made drinks? No. Not like that. The other way around. Alltså vi har superkylt öl i frysen. Superkylt. It's science. Ja, it's science. Man sätter papper runt så man blöter med vatten. Och sen kommer man ur det mesta vattnet. Sen sätter man dem i frysen i typ 20-25 minuter. Vattnet leder kyla och så blir de kall jättefort så slipper du vänta. Inte i frysen, i kylen. Nej, i frysen. I frysen? Så slipper du vänta i 1000 år. Jo, men exploderar de inte då? Nej, du får ju sätta en tid på 20-25 minuter. Ja, okej. Okay. Typ. It's science. It's science. Sen är det inte så matstyle snyggt. Okay. I don't like that it's fish-eyey. Well, I do, so, and it's mine, so. She makes a very valid point. How ownership of things works, I think. I guess so. I hate your pants. Take them off and burn them. But I like these pants. My opinion supersedes yours. Sundsvall hos Ranja. Och vi ska alldeles strax bege oss med bilen mot Västerås. Där vi ska gå på Angelicas begravning. Och ja, men det är en väldigt lågmäld dag. Och det kommer nog fortsätta så. Jag kommer inte vlogga någonting från begravningen. Utan innan och efter liksom. Men jag vill ändå så här prata om den här känslan. Jag har aldrig varit på en begravning för en ung person. Jag är jättenervös för hur jag kommer att reagera. Jag kommer nog att reagera ganska starkt. Men här kommer hon! I'm in the bag. Alltså jag försöker vara så här. Yay, road trip! Yay. Men liksom,
Det är en ledsen roadtrip. Det är en ledsen roadtrip. Fin roadtrip också, för att träffa alla massa. Ja, det kramas. Kommer att bli väldigt mycket blandade känslor idag, känner jag. Mycket kramar och mycket tårar. Ja. Och mycket bra prat, tror jag. Mm. Yay. Mm, ja. Det fina ur det dåliga. Ja, vi får liksom ta guldkornen i det hela. Där känner jag mig inte helt riktigt trygg idag. Med 0 grader och snö. Det kommer gå fint. Ja, absolut. Absolut. Så länge vi inte kör på någonting som är halt. Annars kan det gå åt helvete. Två kameror upp till det här också. Som att det var konstigt nog innan. Ska jag filma också kanske? Ja, du trycker på den när jag börjar. Och sen när jag har tagit, då trycker du på den igen. Mm. Ja, du kan börja med. Det här är jävligt måste vi ha. Eller hur? Det kommer alltså falla isär så att ni vet. Så kan du trycka bort. Alltså jag känner att den här vinkeln, Linda, man kommer ju se mina näshår. Mm. Eller någonting. Alltså kolla vem alltså. Som har blivit min bästis. Nu hade du blåa under. Alltså titta. Jag är med på det. Där, den till där. Mm. Titta. Vill du ha? Det här är tydligen. Oh, tack. Det här gör hon inte med så många. Magnus, kan du komma och hjälpa mig? Fort. Det gör hon inte med så många. Ta en blötfrasa. Men gud, det är det värsta dramat här. Jag försöker ju liksom visa hur gulligt det här är. Och så är det drama, det är blåbärsdrama. It's a vintage table från 1850 typ. It's a panic. Han sprang nästan liksom. Någon och nu blev det öl också på. Oj, oj, oj. Tack. Det är faktiskt så fort. Han blev typ svettig. Åh, herregud. Det här är helt normalt. Nu ska vi supercoola. Nu ska vi supercoola with science. Papper runt din öl. Vatten. Krama ur det mesta av vattnet. In i frysen i 20-25 minuter. Sen är de riktigt jäkla kalla alltså. Men alltså, finns det ingen risk att de då exploderar? Det är därför du ställer en timer på 20-25 Jaha. Minuter. Men funkar det inte lika bra utan pappret? Nej. För att vattnet leder kylan till. Fast den blir fortfarande kall om du har den i frysen i 20 minuter. Inte så kall som det blir om du har det här. Jag är inte helt övertygad, men vi kör. Att ni hoppar av fysikaktionen. Exakt. Det är sånt här. Det här kan man ju liksom anpassa fysik i sånt som faktiskt betyder någonting. Ja. Mm. Det är sånt här där det shit som man vill veta. Inte liksom på fort rulla bollen och sen som någon annan gravitationsskit vill jag den rullar. Ja, precis. It moves, I don't have to care why. Men kan man kyla öl? They are gonna pay attention to this. Går det bra, Linda? Inga konstigheter. Nej. Vad gör hunden? Jag vet inte. Sover. Bilar. Njuter. Nej. Du frågar. Jag övar mamma i liv. Mm. Eventuellt så blir det lite för hårfärg. Det är helt okej. Märta är okej med det. Mm. Martis. Hej Märtan. Hej, har du mys? Hörde du? I like it.